Så, då tänkte jag att vi hoppar in på nya konsulet. Så ska vi se om vi inte kan. Vi ska se om vi hamnar som defenders. Ah, fan också. Ah! För sent! God damn it! Jag hade hoppats på att kunna plocka Fenrir, men. Fan, vet du vem jag ska plocka istället då? Capcan, Rook. Jag kör Rook istället då. Då ska vi ta den nya gadgeten Observation Blocker. Men vi prövar i alla fall att nästa runda ta Fenrir. Inte för att jag tycker speciellt bra om Fenrir, bör väl kanske tilläggas. Jag tycker Fenrir har gigantiska problem. Och det har nästan uteslutande med hans design att göra. Hans design är inte svensk. Hans design är, jag är en emo-forskare som har hoppat över från fienden. För det är det han är. Vi kan liksom bara etablera det faktumet med en gång. Det är hans roll, spel och lore-mässigt. Att han är killen som hoppar över från fienden. Det vore inte något fel med det om det inte var så att de påstod att han var den svenska operatören. Fenris design är så hemskt generisk att det är svårt att ta den på allvar. Det är typ, okej, vi kör liksom att han är den generiska CQB-operatören, vilket hade kunnat funka om man hade haft lite svenska influenser utöver de där fåniga svenska kronorna som bara bidrar till att få en att känna att Fenrir. Alltså, det hade varit extremt roligt om man hade kunnat arbeta in att Fenrir överkompenserar. Ta till exempel, ja men Fenrir är i princip utkastad från de svenska specialförbanden. Alla hatar honom, han är emo. Ni förstår poängen. Det här är hans backstory. Det är inte någonting jag hittar på. Det är hans backstory. Och det hade kunnat vara intressant. Om man hade liksom gjort att Fenrir överkompenserar. Fenrir vill jättegärna att Sverige accepterar honom. Liksom, Sverige vill allt det där. Och därför så överkompenserar han. Man hade kunnat klä honom i M90 med det. Kanske Taigas combat shirt. Man hade kunnat ge honom fjällrävenkläder. Man hade kunnat ge honom en snigelväst. Förstår ni? Det fanns liksom en hel del som man hade kunnat göra för att han skulle se svensk ut utan att nödvändigtvis ändra speciellt sådär jättemycket av. Can I have Fenrir this round, please? Det fanns inte sådär jättemycket man behövde ändra. Man kunde behållit större delen av det. Ah, fuck you. Bara för det så fick jag inte, trots att jag frågade snällt. Men man behövde inte nödvändigtvis ändra så mycket från den feeling som han hade. Men den här kragen, den här fucking jävla kragen, den här generiska västen som de antagligen bara tagit ur Ghost Recon Breakpoint. Alltså, om han nu är en forskare, låt honom då se ut som en forskare. Och hela grejen med att han tillhör särskilda operationsgruppen, det känns också som ett tillägg i efterhand. Bara liksom, ja men vad kan vi skriva in i hans historia för att han ska framstå som svensk? Det är vad jag får för känsla av honom. Jag får inte den här känslan av att han faktiskt är svensk. Och med det vill jag säga att han ser ut som en emo Office-kopia. Han ser ungefär lika mycket en kopia av Office som Tiber Zaan var. Om ni inte vet vem Tiber Zaan är, grattis. Det var en expansion till
Star Wars Empire at War. Väldigt mycket emo, väldigt mycket Mary Sue över honom. I alla fall. Jag begär inte att han nödvändigtvis ska vara lång, blåögd, blond, ni förstår. Clash är ett jättebra exempel på en operatör som känns brittisk. Hennes kläder ser brittiska ut, hela hennes mannerisms, alltså kroppsspråk, är extremt brittiskt. Allt det där. Men nej, de bara valde att inte göra henne på det, eller göra Fenrir på det viset. Och det stör mig. Därför att, herregud, vad det hade varit kul om de faktiskt hade vågat ta lite risker med hans design. För jag känner inte att de har tagit risker. Alltså, spelet är ungefär lika okontroversiellt som någon av PMC-operatörerna ur Breakpoint. Den där Fuse håller på att förfölja mig. Och det är också den känsla jag får av honom. Han ser ut som att han hör hemma som någon av skurkarna i Ghost Recon Breakpoint. Och jag börjar undra om inte, och jag tycker ändå om Ghost Recon Breakpoint. Ni som har följt den här kanalen borde veta vid det här laget. Men! Alltså, herregud! Vad man hade kunnat göra honom bättre. Man hade kunnat göra honom på ett betydligt mer grundläggande plan, mer svensk. Och det här handlar inte om hans gadget. Hans gadget är alldeles utmärkt. Jag har ingenting att säga om hans gadget. Jag har ingenting att säga om hur han fungerar i spelet. Allt det där, liksom, hans gadget är helt okej. Men jag tycker att man borde valt vad han skulle vara. Just nu så är han bara liksom disgraced scientist, och då borde han se ut mer som en ratad forskare. Han borde se ut på det viset. Istället, eller så skulle man gjort honom till den svenska operatören. Och då skulle man gjort honom mer officiell. Kläder från Fjällräven, väst från Snigel, den sortens saker. Det hade inte varit svårt för dem att göra. Det hade absolut kunnat göras, och man hade kunnat behålla samma fil som man hade. Och då hade man också kunnat behålla hans ansikte. Därför att då hade han känts mer svensk. Ha, next game, nu är vi på Attackers. Det får vara på det viset. Vi ska se om, så att ingen annan väljer mitt exempel här. Nook. Jättebra exempel på en operatör som känns extremt mycket Danmark. Hon är den danska operatören, och hon känns extremt mycket Danmark. Jag menar, titta bara på henne. Hon är i princip en kopia av bilder som släppts på Jägerkorps. Hon har en intressant gadget som i mångt och mycket återspeglar Jägerkorps. Hon kan röra sig tyst, hon kan smyga upp på fienden, hon kan disikta sig till att inte bli sedd, allt det där. Vilket är ungefär vad specialstyrkor sysslar med. Eller tja, de sysslar med betydligt mer än så, men ni förstår poängen. Samtidigt så ser hon hennes design unik, vilket gör att hon bidrar till spelet. Både visuellt, som en av de karaktärer som ser bäst ut, och som en av de karaktärer som har en förmåga som är väldigt intressant att använda. Och just den här kombinationen gör henne till en fantastisk. Alltså det finns ju intressanta, alltså den intressanta aspekten om, ja men hur ser Nook ut nedanför masken? Ah, fan också. Jag
Jag vet inte om han visste att vi var på väg eller om... Men i alla fall. Det här var dåligt spel. Nuke är ett fantastiskt exempel på när det har gjorts rätt. Men samma sak går inte att säga om Fenrir. Fenrir, alltså, med risk för att han sång, jag tycker knappt hans namn passar bra in. Fenrir, okej, okay, nordisk mytologi. Men det skulle lika gärna kunna vara namnet på en norsk operatör. Det skulle lika gärna kunna vara namnet på en finsk operatör. Det är lite generiskt. Och det gör mig ärligt talat väldigt besviken. Därför att jag trodde faktiskt bättre om Ubisoft när de annonserade att de skulle fixa en svensk operatör. Jag tänkte att nej men de kanske jag litar på dem när det kommer till att skapa intressanta operatörer. Och att då få se att de fullständigt tappat bollen med Fenrir. Herregud, det är vad han borde heta. Han borde heta Fenrik. Från och med nu så kallar vi fan med honom Fenrik. Varför, frågar ni? Ja, om ni inte förstår varför vi kallar honom... Ja, nu var det någon annan som valde Nuke bara för det. Ruin the good map. Ja, alltså, jag vet inte om jag nödvändigtvis håller med om det. Men vi ska ta min fabulous bikini body troll. Jag tycker om bikini body. Han är rolig, han är en bra content creator. Men när jag spelar Blackbeard, då gör jag det för att jag vet någonstans att bikini body blir skitsur över det. Och jag har dessutom det mest obnoxious skin man kan tänka sig för operatören. Han har liksom en top hat och så har han sin rosa Friendship is Magic uniform. Det är bara strålande. Han ser betydligt roligare ut på det viset. Liksom, varför ta honom överhuvudtaget på allvar? 10 seconds to go. Okej, okay. Skulle man... Det finns en poäng om att om han skulle se extremt realistisk ut. Och här är han också en av anledningarna till varför jag valde Blackbeard. En svensk operatör från specialförbanden idag ser ungefär ut som Blackbeard. När det kommer till utrustning. De har multicam, de har karbiner. Ni förstår poängen. Man skulle lätt kunna säga att svenska och amerikanska specialförband ser relativt lika ut. Det är inte en kontroversiell åsikt. Och den är dessutom tillräckligt sann för att den ska fungera. Jag tror förresten inte att det spelar I don't have any breaching charges, sorry. Vad ska vi se då? By the wall. He's injured. Ja, vi får se om de... Fan om det menen. Jag tror inte att de vet att jag är här. Jag tänker påtvinga valet. Se om de inser att det är någon här. Ja, problemet med att ha min... Mira är nere. Bra. Då kanske vi kan röra lite på oss. Se om... Cluster charge activated. Ja, nu blev jag lite distraherad här. Jag lyckades ju byta sköld mitt i allt det här också.
Vi får se om de sitter på kamerorna, det gör de säkert. Ah, fan också. Den här jävla kartan har de ju gjort om, så att nu hittar jag ju inte på den. Tango nedkämpad. Och det här jävla tent. Åh, fan! Fan ta dig, Fuse! Fan ta dig! Ah, fan också! Jävlar! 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 Alltså, mitt tangentbord är trasigt, så att A-knappen... Det här var verkligen frustrerande. För jag hade fått mute om inte det hade suttit en capgun trap på dörren och jag tittade inte ens efter den. Så jävla frustrerande. Jag borde tittat efter den. Ja. Vi kör Blackbeard igen för min del. Det gick ju bra. Men i alla händelser, jag är fortfarande besviken över... Eller fortfarande, jag slutade aldrig vara besviken över Fenrir. Därför att det kändes mycket, mycket som att Ubisoft försökte kombinera två koncept i honom. Och man glömde bara bort det ena konceptet. Man gjorde det till... Man gjorde det helt enkelt till en bilaga till vem han var. Alltså, det enda svenska med Fenrir, det är hans MP7a. Och visserligen är det inte ett svenskt vapen, men det används av våra specialförband. Så okej. Men med tanke på hur det ser ut gällande resten av kunskapen om svensk utrustning, så är inte jag helt övertygad om att Ubisoft visste om det. Det är den bittra sanningen. Jag är inte övertygad om att Ubisoft visste om att MP7 var rätt val. Det finns en del av mig som säger emot den tanken och bara säger att det är klart Ubisoft visste det. Det är alla som googlar vad speciella operationsgruppen har för vapen vet om det. Ja, det kanske de vet. Det kanske är jätterätt att googla, oavsett om man är i Montreal eller vart man nu, vart deras personer befinner sig. Mute jammer. Det här är intressant att de har skapat en det var värt att försöka skjuta bort den, men det är inte värt att stanna här om vi lika gärna kan försöka ta oss in en annan väg. Jag vet inte om jag har bitchat klart om Fenrir ännu, men jag tror fan inte att jag har det. Därför att det finns så mycket mer, det finns egentligen inte så mycket mer att säga om honom. Det finns... Jag hatar det där. När man liksom inte... När de bara dyker upp antingen av... Alltså jag vet att de antagligen hörde att jag höll på att svinga in. Så det tänker jag inte säga så mycket om. Men det är ändå lite störande. Sen så är jag extremt ringrostig. Lite segt att jag i den här videon där bitchar om Fenrir inte får spela Fenrir, men det brukar vara så på launch day av en ny operatör. Det är inte alltid man får tillgång till själva operatören.
Ah, snyggt. Då är det bara Brava mot Cavera kvar då. Får vi se hur den saken går. Det är problemet med att försöka tisa på det där viset. Det blir ju att förr eller senare så kommer du vara tvungen att planta. Du har liksom ingen annan möjlighet än att planta. Och då är det bara att planta. Men ja. Jag är inte helt missbelåten med hur det gick i alla fall. Men jag kan i alla fall säga så här mycket att jag önskar verkligen att man med Fenrir hade gjort ett bättre jobb. Jag menar, framförallt kragen. Jag hade nog kunnat förlåta betydligt mer gällande Fenrir om det inte vore för den där förbannade kragen. Jag sa en gång i tiden att jag skulle cosplaya en svensk kompletör. Men med tanke på hur dyra de där fickorna är så tror inte jag att det kommer bli verklighet. Jag skulle behöva lägga ner så jävla mycket pengar på en operatör jag inte ens tycker om. Så ja, att cosplaya den svenska operatören, det blir inte av. Dessutom så gillar jag inte att ha långt hår. Så att inte ens en peruk skulle vara speciellt effektivt. Det enda jag gillar med honom, det absolut enda jag gillar med honom, det är anteckningsboken han har där. Eller för sig, jag tycker om hans sätt att han fungerar i spelet också. Jag tycker om hans gadgets, jag tycker om hans... Men, titta, det är till och med organization unaffiliated. Liksom, det är... Och om man tittar på bion här så handlar i princip kanske bara den första delen om vem han är, liksom. Jag är besviken. Jag är fan mig bara besviken.